Just nu befinner vi oss på Södermalm på Medborgarhuset i Stockholm. Vi här ska renovera hela Medborgarhuset från grunden liksom. Stomrent och sen egentligen nytt hela huset. Det har varit ett hus för medborgarna här på Södermalm och hela Stockholm naturligtvis. Det har funnits badhus, idrottshall, kultur och fritid, bibliotek, restaurang. Vi använder oss av Lambertsson överlag, både bodar, el och hissar och kranar och sånt. Men nu har de jobbat mycket med el. I det här projektet så var vi faktiskt inne redan i vad behjälpliga i kalkylskedet. Och sen var vi med från dag ett när vi väl fick projektet. Ja, vi på el, vi levererar ju då ID06 och sen så levererar vi tillfällig el och så har kontakter med elverken. Och sen kommer vi att ha värmen framöver. Det är många utmaningar. Det är ett bygge som ligger centralt i Stockholm. Mycket logistik och även att bygga ett badhus inne i ett befintligt hus. Det är en stor utmaning. Vi har riktat in ett 100-tal centraler och vi har 800 belysningspunkter som ska in. Då. I det här fallet så gör ju vi stamnätet till kunden. Alltså vi drar fram de stora centralerna, de stora kablarna, stora inkopplingarna. Och vi levererar belysningar och sånt, så det hänger de upp själva. Då. Och det ingår ju också i det här att bedöma att vi har material som kan levereras i tid. Och det är mycket samspel med kunden. Att inte de säger nu behöver vi 200 av den här sorten, då är det kommunikation med kunden. De kom in i tidigt skede och har hjälpt oss med mycket, tagit fram mycket olika förslag på professorier och även varit med nu här under uppstarten och monterat mycket av det. Vi har haft väldigt nära samarbete både med projektledningen och även gubbarna som har varit på plats och utfört arbeten, så att det har fungerat väldigt bra.